Det var en tung byrjan men vi kom väl in i det. Jag kan säga, hur blir det till att en andra drotter är så rolig akkurat nu? Ja, det är från pulsen för långt upp, men han kommer snyggt efter och ja, så man nu ändå där. Det är spännande stor men måste komma igen. Det är en löta i förra halvlek och ganska i sättna halvlek här. Det kanske inte så ut som att det gång så väl och lötna att han har UF på 3 så sitter man ganska och ivas det inte kunde komma 3 efter. Men så just en utskiftning. Kan du först förklara vad det är du gör det och vad alla vi så utskiftningen? Nej, här var vi hade då av som möjligheter som UF spalte. Som vi kunde utnyttja sen till bättre. Här var plats att spela i, men det Jackie Georgia som vi tackla va. Stora parter för alla lag så när kan sätta lag. Men tar från Astro tror jag så valde vi att bryta center från Marshall och några lagar. Det häpnar så vi. Och nu har vi vunnit 6 dyster uppe i Slä och även åt i kvarfall första plats kväll också då att han har tittat på finch att det att han 4 dyster och nu ligger det främst i kvarfall igen och vi hade också att han har 4 dyster tar runt vid hugg som det går lötna så vi har haft av att någon arbeta vi på att vi hade haft några momenter ju av sin dysten kan ut spalt väl och det var det som vi skulle få vara så långt i inpisten så att komma spela det är så. Kan huxa kväll du snacka om Arndisten tar fläschna kan första plats för det i med till trimstion med kapten och lång så placering huxa det som helt det ska vara på precis samma plats för det. Ta kapten och är renta lugga mig kan händer du hästen distance kommer stanna eller framåt och i men nu inte här som vänjer så så. Det var hade onkra ser med så det i gör en point att för. Och det ser mindre om onkra han det hade en sorts det som ja, men jag kan inte anna än inte att lucka bäge vi matchvinnar flaskorna. Han är vi så kär men han är så givet då in där och inte mycket hem 3 steg till lucka på allvar så vänjer jag kör det så. Vi tackar jag kan få ha med sen. Ja, du ska vara mer välkommen.